Välkomna tillbaka till Let's Fish Movies julkalender. Idag är det fjärde advent och det betyder att vi ska tända det sista ljuset. Vi ser om det går bättre idag. Det tror jag. Jajamän, du fick till det. Yes. Snyggt. Och idag ska vi inte äta pepparkakor som jag har gjort och försökt bli snäll, utan vi ska dekorera. Och det är inte vilket pepparkakor som helst, utan en gädda som Fredrik har gjort. Så vi ska dekorera varsin pepparkaksgädda här och se vem som är bäst. Ja. Så jag tänker, ni får hänga med och jag säger väl må bäste man vinna. Ja, men vi kör på det. Nu kör vi. Ja. Och för att dekorera de här så har vi ju kristyr, vi har vit och sen så har vi brun choklad. Och massa glitter. Och massa glitter om man vill ha det. Och vi kommer slänga på lite florsocker som vi suddar över. Och sen har vi även tagit fram papper som man kan klippa ett litet mönster i om man kanske vill ha abborre-ränder på gäddan eller ha något snyggt litet mönster, så kan man skaka på lite florsocker så det blir en liten detalj. Och göra att det blir pepparkakor för att bli snäll. Ja, men jag tycker vi sätter igång. Under tiden som vi är färdigt de här två, som ni sen då ska få rösta på, så tänkte jag att vi visar upp lite fina gäddor som vi har fått under året. Så återkommer vi när vi är klara. Sådär då. Då var pepparkaksgäddorna färdiga. Jajamän. Och tycker ni min är snyggast som ni ser nu, så skriver ni hashtag Linus. Och skulle ni tycka att min gädda är snyggast, så skriver ni hashtag Fredrik i kommentarsfältet. Jajamän. Men vi har ju en liten julklapp till idag också. Och med att ni har skrivit antingen hashtag Linus eller hashtag Fredrik, så deltar ni på det sättet med att vinna den här julklappen för idag. Och vad är det som ligger i julklappen idag då? Ja, vet inte. Jo, det är en snygg t-shirt ifrån oss med våran schyssta logga på. Jajamän. Sen även ett Beast X Pike 50-200 gram från Abel Garcia. Så vill du ha chansen att vinna det här spöet, så glöm inte att skriva hashtag Fredrik eller hashtag Linus. Och idag är det sista advent. Och vi vill bara tacka alla som varit med och tävlat och tagit sig tid att skriva minnen och rim. Så har ni inte vunnit den här gången, så kommer det komma nya chanser inom kort. Och snart är det jul och vi önskar alla en riktigt, riktigt god jul och ett gott nytt år. Så att vi kanske ses 2021. Let's fish.